Jag blev bara upprörd att prata om det. Det är så låg jävla nivå. Det var inte bara killarna på scen som fick kommentarer till sig, utan det var också folk i produktionen som var bakom. Och då var det också så här: förstår inte ni att jag hör vad ni säger? Jag söker en person som jag ska dela mitt liv med. Vad händer om jag hamnar i en sån här situation? Mm. Kommer du inte backa mig då? Mm. Eller om det här händer dina barn, är det då okej? Alltså någonstans vill man ha en person som har goda värderingar. Och det kände jag inte att någon var grannade. Nej. Nej, jag har varit otroligt irriterad. Och det märks verkligen i programmet.